Då svarar från en av bilderna kommit och det ser ut som att Lovisa har flera aggressiva hjärntumörer. Och prognosen för detta är ju inte så bra. Som förlänger livet något. Och sen så finns det ju också då och då finns det folk som överlever. Och sådär. Vi tar behandlingen. Ja, vi tar behandlingen. Ja, då sätter vi igång den imorgon. Lovisa, hur är det med dig? Det är som vanligt. Vill du ha sett mig? Ja. Ja, du kan berätta för mig. Vad har du på hjärtat? Jag vill hem. Jag vill inte alls ha kvar på sjukhuset. Och jag är trött på behandlingarna. Och jag vet om att det ändå inte kommer att hjälpa. Men jag gör det för mammas skull. Du har inte tänkt på att ta och prata med din mamma och berätta hur du känner? Nej, det är bäst så här. Okej, du gör som du vill, men jag finns här om du vill prata med någon. Tack. Jag vill äta din egna mat och jag längtar efter att sova i min egna säng.
Men jag kan ju be mamma och morfar komma hit och jag kan laga mat hemma och komma hit med den till dig. Men mamma kommer inte bli frisk. Det finns ingen gud i hela världen som kommer kunna göra mig frisk. Han får ta hand om mig sen. Är ni verkligen säkra på detta? Ja. Ja. Tack. Jag har flera hjärntumörer. Och...